Alltså det är ju så att de som är för EU, de går ju och röstar. De är ju mer engagerade i det här valet. Och de som är mot EU, ja de struntar ju röster eller röstar blankt för att de inte vill vara med och för att de känner att de inte har röstat in Sverige från början i Sverige, alltså i EU. Och de som är för, de röstar ju på de partierna som är för, alltså Moderaterna, Centerpartiet och de här alltså. Och därför, för att jag är emot EU, därför röstar jag Vänsterpartiet. För det är där det gör en skillnad. Där gör min röst nytta.